Det är dags att fortsätta med flyttpackandet här. Jag har kommit en bit. Vi har de här lådorna och sen så har vi fått massa fler flyttlådor. För en kollega till Sebbe hade precis flyttat. Så de hade massa flyttlådor som de ville bli av med. Och sen här ute har jag börjat så här sätta lådor. För jag tänkte det var ett bra ställe för att de står liksom inte i vägen här. Jag har även tagit lite i köket. Men nu så tänkte jag ta mig an byrån i hallen. Den här. Här är lite så här blandat skor, typ halssjalar, sådana grejer. Okej, så vi börjar med skorna här. Jag tänker också att jag ska rensa lite för att jag vet att det är lite skor som jag inte vill ha kvar. Oh my god, har jag såna här? Jag hade helt glömt bort att jag har köpt de här skorna. Vita sneakers, skitbra ju. Jag ska slänga mina såna här vinterskor för att de är sönder och jag har försökt klistra ihop dem men det funkar inte. De här är snygga. De här flipflopsen snodde vi med oss hem när vi var på Falkenbergs strandbad. Men de är bra att ha. De kan man ha på stranden. Du, nu får du hoppa ut där för jag ska öppna den andra lådan. Ändå så får du leva där inne. Det tror jag inte du vill. Hoppa ut. Duktig. Det var kompis till den. Vi har dessa skorna. Jag ska lägga ner de här sneakersarna. Okej, de vill jag ha kvar. Jag tror faktiskt att jag ska slänga dessa nu. De här vita. Alltså jag har haft dem här sedan jag gick i högstadiet typ. Jag hade de här på min student. Alltså de är så slitna och använda så ja, de får gå. De här är också jättegamla, men de här är faktiskt... Oj, den har tappat sulan. Men det kan man ju faktiskt klistra på, annars är det faktiskt inget fel på dem. Så de kan vi packa ner. De här skorna är jättesnygga. Men de är så jävla obekväma och går knappt att använda så jag kommer faktiskt göra mig av med dem. Jag har så här arbetsskor från när jag jobbade på Ikea. De kan vi behålla för de kan ändå vara bra att ha. Om jag ska renovera ett hus någon gång, alltså. Kommer det hända? Troligtvis inte. Jag ska packa ner lite av skorna som står här. Här är kaos. Men detta är så här. Skorna som vi så här, använder ofta. Men jag behöver inte använda så här många skor. Så jag kan faktiskt packa ner lite av det. Alltså jag vill typ inte packa ner de här skorna för att de är så jävla slitna. Och de ser för jävliga ut och jag borde köpa nya. Men jag har inte råd att köpa nya. Så då kommer det bara sluta med att jag inte har några såna här skor. Och detta är typ min favoritstil av skor att ha på mig om jag typ så här ska vara lite mer... finklädd. Så de får följa med även fast de borde slängas för länge sedan. Samma sak med mina så här träningsskor. Alltså ni ser hur sliten de här är. Där är inte ens några märke kvar. Och så här jag känner varenda sten jag går på när jag är ute och går med de här. Och de är så slitna. Men samma sak här. Jag har inte råd att köpa nya så de får följa med. Jag har kvar skor jag kan ha på mig, liksom såhär, jag behöver ha skor på mig. och sen resten är Sebbes skor. Så det kan vi ha kvar här. Jag har ju några skor till i min garderob så jag tänker när jag packar ner dem kan jag packa ner resten av dem här. De ska slängas. Sådär, en hel låda full med skor. Jag tränade ben igår. Så jag har lite träningsvärk. Så det är lite jobbigt att sitta på huk faktiskt. Det är dags att gå vidare. Här är typ så här halssjalar, mössor och sådana saker.
Och där kan vi typ packa ner allting. Det är ingenting vi använder just nu. Jag har väldigt många såna här färgskalar. Men för typ så här 10 år sedan så köpte jag alla färger som Gina Tricot hade typ. Så jag har i princip alla. Jag har lite mössor. Även Sebbe har såna här halshålor. Vantar. De här vantarna är väldigt snygga. De ska vi ha mössor. Här är Sebbes vantar. Och denna är snygg. Nu lägger vi ner. Bucket hat. Ännu en hål. Den här gör vi oss av med. Här är också lite sånt här. Här är mössa. Vi har väska och här ligger allting kvar sen vi var i Grekland. Så vi har en kortlek. Vi har våra biljetter. Vi har minigolf. Och vi har våra så här, flygbiljetter. Jag åkte ju så sent, var det i september? Ja. Jag har min cykelhjälm, den kan vi också lägga ner här. Så den här fula jävla kepsen slänger jag. Så det kommer bli jättearg. Här är en till mössa. Jag har lite grejer som ligger här uppe också på byrån som vi bara har slängt. Men det lägger vi också ner. Regnponchos kan också åka ner där. Jag hittade Sebbes mössa som han har varit av med i flera veckor. Det första jag såg när jag öppnade lådan. Reflexväst. Paraplyn. Hur många paraply vi har? 3 stycken. Jag tror det här är bra så jag har lite mer plats. För att det är lite kepsar. Jag sparade en halssjal uppe. Och sen så har jag 2 väskor som jag så här brukar använda om vi ska någonstans. Som jag gärna har kvar uppe. Jag kommer använda det. Så kan jag bara lägga ner det här sen. När det mer närmar sig. Oj, akta tassarna du. Akta tassarna, du klämmer dem. Tjo! Jag ska ta ner den här växten här. Och så tror jag att jag har några hål, jag behöver bara spackla igen. Jag kommer klippa den direkt. För det här är 2 stycken grenar, alltså redan här från rötterna, som har brytits. Så att det är liksom väldigt mycket som är helt dött här. Så jag tänker att jag bara klipper hela. Och sen det som liksom inte är dött, det får liksom så här växa till sig själv. Och så slänger jag bara resten av delen. Jättesynd verkligen för att den var väldigt lång och fin och det är den jag har haft längst. Kolla så liten och ledsen den ser ut nu. Jag väntar med att spackla väggen här. För att här är fler spik som behöver tas ner här på väggen. Och sen är det även några typ, alltså det är några märken i väggen som jag också behöver fixa. Så jag ska spackla och måla där. Men som ni ser, datorerna står ju här framför så jag kommer inte åt just nu. Så jag gör det sen när vi liksom har flyttat på möblerna. Det blir mycket lättare. Nu måste jag äta lunch. Så, men det är det den 6 lördag då? Ja. Så nu är jag på fredag lördag. Ja, jag ska passa på att
virka dagens rad. Jag ska vara duktig och göra det varje dag fram tills det liksom, ja, är alldeles för nära flytten. Och jag absolut inte har tid att göra det mer varje dag. Så får jag bara fortsätta ta screenshots på temperaturen. Och sen så får jag virka i efterhand. Jag pratade bara lite med Hebbe när jag åt lunch. Vi planerade bara lite när jag ska dit där och typ när jag fyller år. Alltså så här, jag bryr mig inte om att fira min födelsedag direkt. Och Sebbe bryr sig inte heller. Så vi är liksom inte så här kalasmänniskor eller typ festmänniskor när vi fyller år. Men vi tänkte att vi firar lite där och sen så skulle vi även byta däcken på bilen och så. Så blev det något litet i alla fall. Jag tänkte faktiskt att jag ska ta ner allting på balkongen. När det kommer till gardiner och gardinstänger. Jag har ju låtit det vara uppe lite. För att solen lyser in. Så jag ville att vi skulle kunna så här dra för. Men nu känner jag att nu får det faktiskt vara dags att bara ta ner allting så att det är gjort. Jag har så sorterat upp det också. Jag ska lägga det andra i påsar också. Spara skruvarna. Det går ju att återanvända. Jag spacklade igen några av de gamla hålen också som jag liksom kom åt när jag ändå stod här och höll på. Det här kattnätet ska jag ta ner också. Men jag ska låta det vara lite till. Eftersom när det blir väldigt varmt vill vi kunna öppna. Så jag får ställa lite till. För jag tänkte att jag ska återanvända delar av den. För att jag vill bygga ett kattnät på vår nya balkong. Men det kommer vara lite mer ett litet större bygge om man säger så. Det är liksom så här en väldigt öppen balkong. Där är ingen våning över så där är inget tak. Det är liksom ingenting på sidorna utan det är bara så här en flygande balkong. Så jag kommer liksom behöva bygga en hel box med liksom tak som får stå på balkongen. Så jag tänkte jag ska återanvända delar från den vi har nu. Och sen så ska jag återanvända nätet och vi har mer nät i källaren som jag har sparat. Jag vill näta in nästa balkong också för jag vill att katterna ska kunna vara där ute. Och jag misstänker att det kommer att vara väldigt varmt i vår nya lägenhet. Så vi måste kunna liksom ha öppet dörren så att vi får in luft. Jag vet att Sebbe har inte tänkt på det här. Och han säger hela tiden nej, vi ska inte näta in balkongen och bla bla bla. Men jag lovar att efter en sommar i den lägenheten så kommer han säga helt tvärtom. Och han kommer vilja att vi ska kunna öppna balkongdörren. Men jag ska bara få honom att inse det själv. För just nu är det lite svårt att övertyga honom. Troligtvis så kommer vi
inte behöva sätta upp några nya gardinstänger i vår nya lägenhet. För de som bor där nu, de ringde ju till oss och frågade om de skulle låta det sitta kvar. Eller om vi ville att de skulle ta ner det. Och vi sa att ni får jättegärna låta det sitta kvar. Troligtvis så kommer vi ju liksom kunna återanvända det som de har satt upp. Men jag kommer bara spara alla våra stänger och alla delarna till det. För det är bra att ha. Det är jättedyrt, så jag vet att i framtiden så kommer vi liksom ha användning för det igen. Det här är liksom inte sista gången vi flyttar. Gud vad jag blir trött. Alltså det där är så konstiga ljud i vårt trapphus. Jag vet inte vad som pågår. Och det låter typ så här som någon håller på att helrenovera en lägenhet. Det är liksom så här byggarbetsplatsljud. Så här flera timmar om dagen, jätteofta. Men det är ingen lägenhet som renoveras, så jag vet inte vad folk sysslar med faktiskt. Snart flyttar vi. Det ska bli så skönt. Och så hoppas vi att vi inte har en skitjobbig granne som så här, har nattklubb i sin lägenhet. Väldigt, väldigt ofta. Men jag tror inte det. För medelåldern i de lägenhetshusen som vi flyttar till var typ så här 80 år. Jag tror inte de kommer låta så mycket faktiskt. Gardinerna ska jag ju ta och tvätta. Jag har ju redan tvättat några av dem. Jag ska se om jag har något annat jag ska tvätta också. För då slänger jag in dessa i tvättmaskinen nu. Men jag startar inte en maskin för två gardiner. Sen så behöver jag bara ta ner gardinstängerna och gardinerna i sovrummet. Det är det enda som är kvar av gardiner. Men det väntar jag mig för att annars kan vi inte sova. Det är liksom det enda vi har där inne som kan blockera ljus. Alltså jag är så himla hårig. Jag gillar egentligen inte att ha på mig så här bara svarta kläder när jag bara så här ska vara hemma. Alltså bara så här, en av katterna går förbi mina ben och stryker sig mot mig så har jag ju en hel katt på benen. Och det syns ju så sjukt mycket på svarta kläder. Nu har jag en hel påse här med såna här. Jag beställde garn också för jag saknar en nyans till min temperaturfilt som inte fanns i lager när jag beställde alla andra nyanser. Den var ur lager hur länge som helst. Men nu fanns den så jag beställt den för jag vågar inte så här vänta. För det känns, alltså så här, det känns så onödigt att köpa saker så här nu innan vi ska flytta för då blir det bara ännu mer saker man behöver flytta på. Men jag vågar inte vänta med garnet för om det blir så att den typ är ur lager i 2 månader igen så behöver jag liksom så här stoppa upp hela mitt projekt i typ 2 månader och det vill jag inte för snart är det dags för den temperaturintervallen som den nyansen har. Så jag beställde det nu, så är det gjort så har jag det så behöver jag liksom inte vara orolig för det. Här är kvällens middag. Spaghetti med vegosås och jag har toppat med lite vitlökssås och ketchup. Berätta hur det är sjukt i huvudet här. Vadå? Mina tittare kan berätta för att det är sjukt i huvudet och kebabsås. Det är... Den behöver ätas upp. Och det är ganska gott faktiskt. Vet ni vad jag längtar efter? Lite värme. Inte så här överdrivet mycket, men i alla fall så att man så här slipper ha typ dubbla byxor och grejer när man ska ut. Jag är så trött på att frysa. Jag ska snabbt bara hämta ett paket på ICA. Jag har haft världens problem med verk i min mun. Och jag har
kollat upp mina tänder. Där är inget fel på dem. Så det är inte det. För jag trodde det var tandvärk först. Och sen har jag kollat upp min mun. Och troligtvis så är det att jag biter hål på mitt tandkött på natten. Och så blir skinnet på insidan av kinderna. Och sen så blir det inflammerat. Och det är det som gör att det gör ont. Och alltså, det gör så ont. Jag har haft problem med det i några år. Men typ nu på senaste tiden så har det hänt jätteofta. Och alltså, jag kan liksom inte så här göra någonting åt det. Det kvittar hur mycket smärtstillande jag tar. Och så här inflammationsnedsättande och piss och skit. Ingenting hjälper och det gör så fruktansvärt ont. Alltså jag klarar liksom inte av att göra någonting. Så nu har jag beställt mouthguard. Som jag ska ha på nätterna när jag sover. Så får vi se om det här hjälper. Om det inte är det här som gör det så vet jag inte vad det är. Och då vet jag inte vad jag gör. Så vi hoppas att det här ska fungera. Man fick med en så här förpackning till dem. Och sen, jag ska se. Och sen så är det 4 stycken. Kan jag hålla med här? Det var inte så jättebekvämt. Det går knappt andas. Visserligen brukar jag andas genom min näsa. Vi får testa och se om det här hjälper. Och om det här är hjälpsamt så överväger jag att göra en betskena hos tandläkaren. Det här var bara väldigt, väldigt mycket billigare. Okej, det står här att man kan lägga den i varmt vatten. Och sen så kan man ta ut det och göra egna tryck efter tänderna med den. Så om jag ska testa det. Jag använde tekokaren. Och så häller jag över vattnet så här i den här lilla skålen. Okej, vi lägger ner den här. Känns som den här typ såhär desinficerar den. Lite äckligt att jag stoppar in den i munnen innan faktiskt. Men jag ville väldigt gärna testa. Nu är det kanske lite väl varmt. Oj, den blir jättemycket mjukare. Okej, den är jättevarm nu. Oh my god. Okej, jo, jag kan ha en. Det var jättekompigt. Och så skulle man skölja den i kallt vatten. Kolla, där är mina tänder. Alltså jag trodde inte att det skulle funka så bra. Jag kan ju inte testa det. Detta var ju helt klart mer bekvämt än vad den var från början. Det här funkar liksom att använda. Det här går ju bra. Är detta ett lifehack? Till alla er som typ behöver en betskena av någon anledning. Alltså den här kostade inte mycket. Jag tror det var under 100 kronor för, alltså med frakt. Och en behållare att lägga det i. Plus att man får 4 skenor. Det här blir jättebra. Jag gör bara en. För jag tänker om jag har bara där uppe så kan jag ändå inte bita ihop liksom. Det är ju inte, alltså jag kan inte bita sönder någonting. Alltså jag får återkomma och säga hur länge den här håller och hur bra den är. Men alltså om det är bra hållbarhet så är det här ett lifehack. Ett riktigt, riktigt lifehack. Jag har gjort mitt bett. Ja. Man lade den i varmt vatten och sen så formar man tänder efteråt. Ja, nice. Så. Ja. Ja. Nice. Jag har verkligen så hamnat i Sims-träsket.
jag är besatt och jag måste spela. Och det är så dumt, för det går verkligen så här omgångar. När jag inte är tugg intresserad, absolut inte vill spela. Men de gångerna när jag så här fastnar och typ inte kan göra något annat, det är alltid vid sådana här tillfällen när jag egentligen borde göra andra saker. Först så kan du kamma igen håret. Och denna kammen ligger typ alltid inne i garderoben. Okej, borde jag använda den istället för min borste då? Du kan inte använda din borste med fönen. För okay. Den smälter. Ja, okej. Okay. Ja. Men jag inte den där, det är också plast. Nej, det är metall. Jaha, det var färg då. Så då testar vi med mus och sen så tog fram en gel till det här som du kan använda imorgon. Den här har jag sett, got to be. Ja. Så typ så här mycket. Okej, okay. Känns jättemycket. Okej, okay, och sen så, vad gör den här musen? Jag stadga. Vad betyder stadga? Alltså att det håller så där du lägger. Okej. Okay. Så om du lägger ut det så här, hela året. Okej, okay. Och sen så då förna på det hållet. Jag har ju inte någon hål. Nej, du kan förna på alla håll. Ja. Men det är viktigt att du avslutar med att du fönar det bakåt. Okej, så slutet måste vara på det hållet. Ja, för det... Alltså när du fönar det typ fram, bakifrån och typ från sidorna så får du volym. Men du vill avsluta bakåt för du vill att håret ska ligga på det hållet. Okej. Men det är till fördel att göra det framför en spegel så du ser vad du gör. Ja. Och du ser vad du blir. Jag har ingen spegel. Jo. Men man kan också... Har vi uttagit den nya spegeln? Eller den nya badrummet? Jag hoppas det. Det kollar inte jag. Nej, inte jag. Jag tänker inte på det ens. Men det brukar finnas. Det är bara ja. Att inte jag. Och liksom göra ett här samtidigt. Ja. Och när du fönar håret så är det viktigt att du får det helt torrt. Ja. För om det är fuktigt på något ställe så bara du fuckar upp hela stagningen. Men om du känner nu, alltså ditt hår är ju typ kvar. Ganska ja. Bra, bara sådär av mussen. Ja. Jag har en sån här masterclass i hur man stylar håret. Så jag har den här gelén. Got to be. Glod, alltså den här ska vara så här runt typ håller allting. Så vi behöver inte göra det nu. Nej. För du ska ju ta imorgon, men bara för att visa. Mm. Så om du tar typ så här mycket kanske. Mm. Och gör typ som med vaxet. Mm. Så. Ska det bli varmt eller det ska bara... Nej. Bara så att det är spritt så här. Ja. Och sen bara tar... Nej. Jag vill inte ha det. Man tar igenom håret så. Ja. Du kanske inte ens ska använda en så mycket som jag. Nej, för det är så rätt mycket. Ja, precis. Men, min fråga. Ja. Hur ska jag styla håret? Jag får inte bort det från... Men bara... vänta. Jag får inte bort det från händerna. Nej, det var ju water resistant. Ja. Så om du tar det sådär i händerna, och inte så mycket som jag tog. Ja. Det var jättemycket. Och så tar du bara så här och drar det bakåt liksom. Bara helt bakåt? Ja, gör det med händerna. Bara så? Ja, gör så. Bara lägg i det så. Ja. Ja, och gör så några gånger. Ja. Ja. Bara så typ. Så lär det väl hålla sig så tror jag nog att det ramlar ner lite så på sidorna. Ja. Alltså, för du vill inte ha det rakt bak sådär. Nej, det är det jag tänker att jag inte vill. Men om du typ drar det nu... Nu är jag lite fuktig med händerna. Men om du drar det så att det liksom... Om du drar det bakåt så typ. Mm. Fattar du? Nej, jag tror jag fattar. Vet du? Yay! Jag har redan packat ner... Våra andra gardiner som jag tagit ner och tvättat. Men dessa är torra nu. Så de här ska också få hoppa ner i påsen. Och jag tycker det är lättast att packa typ så här textiler som gardiner, typ filtar, kuddar och även kläder i soppåsar. Jag tycker det är smidigast och typ och det är det som är typ mest
platseffektivt också. Det har jag gjort i våra senaste flyttar. Du ska inte vara i påsen, Emma. Jag måste borsta tänderna också och sen så ska jag stoppa in den här betskenan. Så får vi se hur det går i natt. Jag kommer säkert sova jättedåligt bara för att jag inte är van vid det. Femma. Snälla. Du kan fastna och så kan du... Du kan bli kvävd, Selma. Gör inte så. Gör inte så. Och som jag sa innan så är det bara gardinerna här. Som är här framför fönstret som är kvar sen. Så jag har packat ner alla gardiner. Det är skönt så här nu när jag faktiskt börjar komma någonstans. Och jag har så här kunnat bocka av mer och mer på min att göra-lista inför flytten. Det känns lite bättre. Det känns så konstigt. Vi får hoppas att det här går bra. Men det får vara allt för denna vloggen. Ni får det jättebra. Så ses vi i nästa. Hejdå!